Hej och välkomna till dagens video. Funderar på om man vill ha a little bit of light. Ja, men det kanske är lite trevligt. Jag är så stressad. Men gud, jag skulle ju måla ut naglarna. Ett ögonblick. Jag vill sätta tuttarna i den här tröjan också. Det vill inte ge någonting. Åh, jag är så stressad också. Okej, ladies and gentlemen. Woo! Jag behöver ta en sipp. Jag ska måla lite, jag sticker lite vin, måla lite naglar och sätter igång. Det här är en reagera på TikTok. Jag har inte hunnit få ihop en vlogg idag, så jag tänkte, jag såg Therese Lindgren göra en sån. Och jag kände att, men det blir perfekt. Och jag är ju TikTok-beroende, det är ju det jag sitter och kollar, vi alla sitter och kollar på det. Så att det känns super rimligt, eller vad säger man, in time. Låt mig bara fixa naglarna här, så sätter vi igång. Skitsamma. Helt skakigt typ. Men det är bara för att jag... Ja, men allt kommer igång lite senare än planerat. Jag har i alla fall gjort mig i ordning, för jag ska iväg på middag med tjejerna. Det ska bli en tjejkväll ikväll. Så det är alltid trevligt. Så jag tycker jag bara sätter igång. Jag ska göra en skärminspelning. Och så kör vi. Det här kommer bli skitkul ju. Can you tell me what your biggest ick is? My biggest ick is when a girl chases after a ping pong ball. Do you understand what I'm saying? Yeah. When a girl hits a ping pong ball and she chases after it, or a pink coin, that's such an ick. Anything like that's that. Such an ick. Är det en ick? Jag tänker mest på beer pong när man kör beer pong på fest. Och med den springer jag är verkligen den som springer efter den här bollen, kastar mig under borden för att jag vill vinna, för jag vill ha bollen och ha fått en andra chans. Men gud vad stelt att det här var en ick. Är det det? Kommentera. Då ska jag sluta. Åh fy fan, paniken. Men hon har varit tillsammans med sin man i 14 år och får reda på att han har filmat sin 16-åriga dotter när hon duschar. Åh fy fan, vilken panik. Jag fattar att hon skakar. Vad fuck gör? Oj. Vad gör man? Jag kan faktiskt se dig när du super och små snabbt står in som en riktig boss. If you're lucky. Men kortfattat är man... Nej. Nu är det bara vi två. Hon är så fucking snygg. Alltså det här är det enda jag vill göra. Jag vill typ åka med Alexander och bara mysa ut på någon facka. Eller åka med mina tjejkompisar och bara dricka vin. Alltså såna här då. Så här, vet du det. Det liksom är inte så inspirerande. Jag kan inte göra såna TikToks. Jag hade velat, men jag är för äcklig människa typ. Men är det för tråkiga TikToks? Hon Alva Blomdahl har jag en dragkvarts på. Jag får bara så snygga tjejer, man bara, perfekt. Är det här så liksom hot girl? Ah, jag trodde det var Elliot först, min killkompis. Oh ja. Förlåt, men nu har jag skittråkigt content på min TikTok-flöde. Men jag dricker vin i alla fall, det funkar. Åh, vad jag crave åker utomlands nu. Det var länge sedan. Blir det någon ny Costa Rica-resa? Den här vill jag göra i representant 1. Nu rinner. Men så dricker jag det. Wow, crave! Man bara, det här såg jag på fillan. Mitt for you suger. Så jag tycker vi går igenom typ mina egna TikToks, kommenterar dem. Jag kan förklara lite what my state of mind was. Och de jag själv har gillat. Jag ska se någon som jag gillat då. Men mycket sånt här, för att jag är så sugen på att dra till fjällen alltså. Eller Alperna, men... Oj, jag vill bara gråta när jag ser den här. Jag tror allt blir också väldigt känslosamt för mig nu när jag är nykär. Och en fråga. Stämmer det här? Den här har jag gillat. Är det här möjligt?
är möjligt. Jag tror fan inte att det kan vara möjligt. Sjukt, jag vågar inte om jag ska tro på det. Här kommer min favorit. De är riktigt bra. I Borlänge, nu brinner det. Åh, min nya favorit bra. How much you respect women. Jag hade typ inte så roliga här. Vi kollar istället på Nina. Ja, eller några privata. Okej, okay, den här är lite sjuk. Den här har inte jag lagt ut än. Men det här var alltså för länge sedan. Och det fanns ett filter som skulle vara så här. Bokstaven på din som kommer på dina ögon. Och jag var så här, kommer det bli A som Alexander? Eller kommer det bli B? Benjamin, mitt ex. Det var bara så himla konstiga tecken just den här perioden i början när vi träffades. För att alla, jag vet inte, det är bara fucking filter. Men alla filter jag gjorde som hade med sådana här saker att göra visade. Jag vågar typ inte visa vissa saker. Alltså jag kommer ju ihåg exakt. Typ den här videon. Jag var skitglad här för jag skulle på dejt. Skit om man kommer ihåg. Och här. Jag förstår inte, hur sätter man på den nu på någon åt sidan? Men gud, måste jag hålla tummen? Här var jag. Här kommer jag ihåg en period när jag var mitt i jul. Jag mådde inte asbra. Eller jag mådde väl bra, men jag var bara så lost. Och jag, här var jag uttänkt att jag tror jag drog hem med någon random kille. Kolla liksom när jag var dessutom. Här var jag jätteledsen för att jag och mitt ex hade för första gången verkligen noll kontakt. Och jag var i ett state of mind att jag var så här, är det här rätt? Är det här fel? Jag kunde liksom inte veta. Om man hade gjort massa misstag. Alltså du vet såhär, jag hade livskris på ett sätt här. Och då jag var bara väldigt ensam. Och visste inte alls vad livet skulle ta mig just här. Så jag var många gråtvideos. Men jag hängde mycket ute på världen med pappsen. Det var lite paradiset. Men det slutade jävligt bra hörni, ska ni veta. Här var jag också ledsen. Okej, men det här kanske inte är så jävla kul, men ni vet ju typ allt om mig. Vad hemlig jag är! Men jag skulle kunna fråga om jag vågar. Jag vet inte om jag kommer klippa med det här. Men det här var precis när jag träffade Alexander. Och det var så hemligt. Och man visste ingenting. Kolla. We just met and I just fucked you. But I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday to... Här var jag också väldigt glad för det här var liksom när det var bara typ vi som visste och vi var simmade. Det var bara väldigt kul. Åh gud vad sjukt, vad mycket som händer. Ska vi kolla om min for you page blir bättre. Såhär. Men också såhär, vad händer med att jag skulle vara singel nu? Vad fuck händer med mitt flöde? Det är inget kul att se på. Fattar vad sjukt om jag skulle få upp någon tjej typ som träffade mitt ex här. Jag skulle bara... Jag vill knulla dig. Kan man söka så? På TikTok. Fuck var den där om vi fick någon bra. Nej hörni, det här kommer ta fucking tid alltså. Nej hörni, fuck det här. Jag hade fan inget kul att kolla på TikTok. Men jag har snart fått in mig ett glas av vinis. Jag ska faktiskt sätta mig ner och bara snabbt redigera upp den här videon så att jag kan få springa ut på middag med mina väninnor. Så det är planen. Hoppas ni ändå tyckte den här videon var okej, okay, fast den sa balle. Så ska jag försöka vlogga ikväll. Men vi ses i videon imorgon. Imorgon är sista dagen på vloggmånaden.
Hej. Bye. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera.